och välkomna till Skistar Channel. Maria heter jag och jag befinner mig just nu på plats på Åre station. På gångavstånd till den alpina arenan här borta där vi under 2 veckor kommer få följa världsstjärnor från runt 60 nationer som kommer tävla om medaljerna. Jag befinner mig också på gångavstånd till byn som ligger rakt upp här med butiker och restauranger av bästa utbud. Sist men inte minst, jag befinner mig också på gångavstånd till hela den här unika fjällmiljön som finns runt Åreskutan. Där det finns aktiviteter för allt ifrån barnfamiljer till kompisgänget eller extremskidåkare. Ni kommer kunna följa med mig, Maria, på Skistar Channel under 2 veckor. Jag kommer träffa spännande profiler, besöka tävlingarna, galna event, kanske samla lite autografer. Ja, vi får se. Följa pulsen och händelserna på byn och på berget. Följ mig gärna på Skistar Channel. Och vill du inte missa något avsnitt så klicka i prenumerera så är du säker på att du inte missar. Hej! Jag är på väg upp på berget för att träffa Skistars destinationschef Niklas Sjögren Berg. För att höra om berget är redo för ett mästerskap. Ja, alpina världsmästerskapen i skidor. För 3:e gången arrangeras det här i Åre i en liten jämtländsk fjällby. Över 600 tv-timmar, över 700 miljoner tv-tittare och över 100 000 besökare förväntas här under 2 veckor. Ja, här bakom mig nu så ser ni Medal Plaza. Det är här det kommer hända på kvällarna. För allmänheten, vem som helst, ta er hit. Artister, prisutdelning, massor med skoj kommer hända. Ja, nu har jag tagit mig från Åreby via gondolen upp hit på Åreskutan. Vill man ända upp på toppen, 1420 meter, så går man lite till. Annars så är hela systemet nedanför mig här öppet. Från Duved i väster till Björnen i öster. Det finns något för alla och jag gillar det här. Ja, jag sprang på ingen mindre än destinationschef Niklas Sjögren Berg här nere vid liften. Och Niklas, ja. Hej! Hej! Nu bubblar det i byn. Ja, absolut. Det bubblar i mig också. Så ja, det känns det. Jättehärligt. Ja, vad skönt. Du är destinationschef på Skistar. Stämmer bra. Det vill säga är ansvarig för backarna där VM kommer att hållas. Ja, det är backarna och den verksamhet som Skistar bedriver i Åre. Mm. Vad har du för förväntningar? Jag har jättehöga förväntningar och det pirrar ju lite extra så här nu när vi bara är några dagar innan. Så att det är ju, jag tror att det kommer bli fantastiskt bra. Vi har egentligen bara en enda utmaning och det är vädret. Men som det ser ut nu, peppar peppar, så ser prognosen fantastiskt ut. Mm. Ja, det är 3:e VM som arrangeras här på plats. Erfarenheter och rutin och sådana saker. Hur mycket har ni lyssnat på det nu? Jättemycket. Ja. Att vi hade ett VM 1954, det kanske inte spelar så stor roll mer än för själva stoltheten att få vara med om ett 3:e VM. Men 2007 är ju faktiskt inte så långt bort, det är ju bara 12 år. Så det har vi haft jättemycket nytta av. Och där har vi ju hela, från kampanjen och framåt, har försökt skruva det här från good to great. Alltså att förbättra varje punkt egentligen för VM. Har ni lyckats? Ja, det återstår ju att se, men jag är ganska övertygad om att det här kommer bli lika banbrytande VM som 2007. När vi kommer till allmänheten och vart man kan åka. Tävlingsåkarna håller sig i backen där de ska tävla, men vi andra. Ja, jag skulle säga så här att det finns några få tillfällen man verkligen ska passa på att åka till en skidanläggning. Ja. Och det är få skidanläggningar som har det här, men det är när det finns ett VM. För då är allt tipptopp, jättefint. De flesta som bor här, de som är här, de är ju att titta på tävlingarna. Så backarna, då kan du få åka Manchester fram till 11-12 på dagarna, som normalt kanske är uppkört vid 10. Det är perfekt. Det är det jag ska göra alltså.
Ja, men du, och om man vill då in och kika lite grann på tävlingarna, men sen snabbt ta sig iväg och åka själv, funkar det? Nej, men de åker egentligen i tre nedfarter där de tävlar. Det är ju herrarnas störtlopp, det är ju damernas störtlopp och gästrappet ner och så lundsrappet som är avspärrat för att man tränar och glidtestar och sånt. Aha. Alla andra övriga backar är ju öppna precis som vanligt. Det här området är ju fantastiskt som man ser här. Rökullen, Ulledalen. Precis, för det är där vi är nu. Ja, det är där vi är och här är ju jättehärlig snäll lutning på backarna. Tar man oss åt andra hållet, mot Björnenhållet, så har vi ju både Saden och Fjällgården som är helt fantastiska. Med två moderna kopplingsbara storliftar och fantastiskt fin åkning i en väldigt varierande terräng. Och för er som då inte har bokat än eller bestämt er, alltså det är inte avstängt här bara för att det är ett VM, utan allting är öppet och som sagt kanske bättre preparerat än någonsin. Så passa på och kom ihåg.